Kalle, kommer ta den när han kommer att spela. Så ja. Fan. Ja, men jag kommer fan dö. Kämpa. Oh, bakom. Oh, jävlar. En till. Bra. Oh. Och så har jag Johansson nu. Oh, herregud vad händer. Bra. Jag ska packa på den nu. Jag vet inte vad som händer. Ja. Ja, vet du fan. Var det inte någon mer här någonstans? Verkligen. Ja, det är Nej. Tog en som försökte flanka så då. Ja. Det kommer en till från andra hållet. Okay, ja, jag plantar där. Han är där. Kom igen. Oh, jävlar. Oj. Kom en till. En hoppar ut på balkongen. Ja. Ner med luckan. Hoppa ner genom luckan. Bra. Nej, där tog jag dem. Nej! Jaha, hon fick mig inifrån nu. Ja. Ja, jag ser det fusen. Oh, bra. Ja, fredan. Kolla på den här killen. Ja, måste han finna teabaggen här. Missan? Vad jävla. Jag har chansen fan här nu. Jag plantar. Fan vad du skjuter på mig. Oh, kom igen, kom igen, kom igen. Oh, jävlar. Ja. Nu får ni. Ja. Och en är ute vid toaletten. Och en är i mördarhålet. Det där skott. Jag behöver inte titta på skärmen. Oh. Oh, ah. Nej, jag vill inte dö. Ja. Ja, gubbs. Och nu är det här. Uff, jävlar. Ja, Johansson. Ja, då tar jag upp den alltså. Oh, jävlar. Ja, och den pillar med mig. Oh, fan, jävlar. Nu är det mycket pistolkills här alltså, känner jag. Oj, bra. Tagit 3 stycken med pistolen bara. Fan, här det är det jag är med. Nu är det 2 där uppe. Oh, där var en. Fan, Emma. Time expires in 10 seconds. Oh! Oh, va? Fy fan! Ja, källartrappen. Du kan hoppa in där. Ohoho, vad snyggt. Snyggt.
Oh no. Ja, Johansson. Nej! Nej! Oh. Finn Johansson. Well, men ändå. Oh, så ja, fint. Ja, Johansson. Ah, fan. Dö! Måste plocka den jävla spiken i foten. Den mappen är såklart. Fan, ska ja. Jag så är jag. Ja, Johansson. Sista frost eller inte? Har du sett någon kamera här, Johansson? Nej. Nej, där var någon. Någonstans. Ja. Flash till. Aj, jävlar, han klarar sig. Montagnen bara står här och hänger alltså. I'm trying. Så ja. Vad ska de göra? Där du är, bra. Det var. Så ja, fint. Om jag hade haft diffusen hade jag plantat. Ja, den lilla detaljen. Jag bara går in och... Ja, han är här inne i köket då. Jakob, stanta här. Oh, ja. Oh, jävlar! Oh, jävlar! Oj, nu har en C4. Kände skottet vet. Ja, han dansade omkring det med två i hälsa framför det, så kan ju vara lite riskabelt det. Jävlar!